Vad hände? Trillar du? Är du snabb? Ja. God morgon säger vi här ifrån tvättstugan. Idag är det fredag. Och igår var det Kristi himmelfärd, så att idag är det ju klämdag för många av oss. Jag är ju alltid ledig fredagar, så att för mig blev det bara en extra ledig dag igår. Pippi är faktiskt och jobbar. Så det är bara jag och Elin hemma. Och jag ska bara vara hemma till efter lunch idag. Sen ska jag faktiskt köra upp till Göteborg. Till min kompis som bor där. Så det ska bli mysigt med en liten helg för sig själv. Elin! Nej, nej. Du? Sätter hon på tvättmaskinen. Elin, du får inte sätta på tvättmaskinen. Det är trevligt att du vill hjälpa till, men där är liksom ingen tvätt i. Aj, slog du huvudet? Ja. Ja. Ja, hoppas alla mår bra som tittar på videon. Jag har en... skön dag, precis som vi har. Solen är inte riktigt framme, men det är ändå jätteskönt ute. Så mysigt nu när allting... Eller, mycket har slått ut i trädgården. Undrar om det är så med åldern att man uppskattar sånt mer. Alltså att man... lägger mer märke till naturen och ja. Eller så är det bara att man väljer att se det kanske. Där man är olika. Nej. Det hade varit bra om det hade varit där, Igoman. Kan du sopa upp det? Åh, nu blir det en jättesmittig arg. Så. Oj, aj, aj. Aj! Så. Alltid har jag varit så dålig på att tvätta. Jag känner att jag alltid blir osäker på om jag tar för mycket, för lite tvättmedel, om jag sätter det rätt eller... häller det rätt fack. Ofta är det faktiskt Fippe som har hand om tvätten här hemma. Men det blir ju oftast rent, så det är väl det som är det viktigaste. Säkert alldeles för mycket sköljmedel. Att det luktar alldeles för mycket. Den först. Ja, och så ska vi ha den 40. Ja, trycker du där. Oh. Tack. Jag köpte lite nya dynor till stolarna här. För att jag är egentligen inte så stort fan av det gråa. Jag tycker inte det riktigt passar in med grått till vårt hus och vår trädgård. Eller det gör det väl egentligen, men det är bara att jag gillar mer det beige.
och det mot det varma hållet. Jag tänkte om man kunde köpa en liten duk eller någonting på bordet som måste matcha lite, så blir det inte här gråa och beige. Men de var jättesköna i alla fall. Och vi har ju, jag tänkte berätta att vi har ju faktiskt kommit en bit här nu på, eller inte själva utbyggnaden ju, men vi har ju grävt upp för utbyggnaden. Så att för 2 veckor sedan tror jag det var de här 2 dagar och grävde upp allt. Grävde verkligen upp allt vi har på framsidan. Staket, alla växter förutom ett träd som vi har kvar. Och de bort med hela vår damm vi hade där som man inte ens såg för den var helt igenväxt, så det var jätteskönt. Så där gjorde de liksom en stenkista istället nu till vårt dagvatten som ska gå ut där. Jag kan klippa in lite, för jag filmade lite när de var här och grävde. Så såg det ut när de var här och grävde och så ska jag även gå och visa nu hur det ser ut då ju. Nu kastar hon i Barbie-docka i dammen. Den kommer inte du kunna ta nu, gumman. Det är ju helt borta allting nu på framsidan, så att nu ska vi ju först bygga upp allting. Eller inte vi. Det är inte vi som bygger såklart, men ja. Ett företag som vi har anlitat. Mamma! Kastar du i Barbie-dockan i dammen? Ja. Mm. Skulle han bada där, tyckte du? Ja. Nej, så nu ska vi vänta på att bygga upp allting och därefter ska vi sätta... Därefter ska vi sätta staket. Och sen så kommer vi då göra det i trädgården som vi vill. Titta Bamse nu. Jag bara tittar på den. Ja, men här på kameran är ingen Bamse. Här ser man då att allt är borta. Väldigt skönt är det ju faktiskt. Det är bara det trädet vi har kvar som är då ett väldigt speciellt träd tydligen. Vi är inte så insatta i det, men det är en korkalm. Jag har faktiskt varit till och med från skolan här borta och ville ha så här sticklingar till den. Tydligen så är det, och han som jobbar där hade aldrig sett en så stor korkalm i hela sitt liv. Men vi blir lite konfundersamma för att det har liksom inte riktigt allt det där nedanför blivit grönt som är sticklingar då ju. Men själva trädet händer ingenting på. Så det, jag vet inte, det kan vara dött. Det är väldigt fin utsikt nu. Mm. Så ser det ut här nu. Så, nu har jag och Elin varit inne en stund och kollat lite på Emilie Lundberga och tatt det lugnt. Det händer annars nästan någonting med henne hela tiden. Just nu häller hon ut hela påsen med våra sushi-grejer från igår och så. Det har man jobbat så mycket med sig själv att man rätt så ofta kan behålla det här lugnet. Typ sig i onödan eller så här. Det är inte alltid lätt, men det är ju fantastiskt när man väl har fått kläm på det. Det kräver ju att man har de rätta förutsättningarna. Det är väl det som är så viktigt att prioritera i sitt liv, tänker jag. Eller så tänker jag i alla fall. Jag menar, Elin är ju bara sig själv. Oh.
Eller? Har du ditt smink nu? Nej, men Elin är ju bara sig själv och för mig är det väldigt viktigt att ett barn ska få vara fru. Nej, men att ett barn ska få vara känna mycket frihet. Mamma packar ner lite smink. Oj. Lite olja till ansiktet, lite deo, Klepsyl. Så, då har jag packat en liten väska med lite kläder. En laddare, lite smink, tandborste och självklart en bok måste med. Jag läste den innan, men just nu har jag ingen ny bok att läsa, så då läser jag om. Och sen så kör vi sköna kläder att köra i. Den går otroligt sakta idag. Elin ska sova om typ 50 minuter. Och då ska jag äta lunch. Och sen ska hon vakna och så ska hon äta lunch. Och sen ska jag lämna henne och så... Hallå? Hallå, hallå. Hallå. Håller du på att packa? Ja, oh ja. Stora väskan. Nej. Elin vaknat. Men du ska och se. Hon ska smälla skorna. Bra, eller? Nu har Elin vaknat, så nu ska vi köra iväg till morbror och Frida. Ska de passa dig lite? Ja. Ja. Du behöver inte ha den på dig. Ska du ha hatten? Hatten. Och skor. Ha. Sen ska mamma köra till Göteborg. Yay. Ska vara utan dig i 2 dagar. Så, tuggummi, telefon, plånbok. Solbrillor. Färdkost. Hörlurar. Bok, kläder. Ja. Let's go! Så långt än här, men jag ska stanna för jag behöver lite fika. Jag köpte lite macka, lite mer godis och en liten kaffe. Det är det bästa med att köra långt, man kan fika till hela världen. Så det är svinvarmt. Jag blev så sjukt trött också direkt när jag började köra, så jag kände att jag måste stanna och ta en kaffe. Om det hjälper. Mm. God. Nej, jag får köra samtidigt. Back to pod. Pues quien todos caen a mi lado, los menos.
los dos arranqué. Me siento feliz porque